God morgon mina damer och herrar. Härligt att vara här. Välkomna att slå er ner. Eller om ni vill stå upp och fika en stund till och smyga ner sen. Vi har en del utmaningar framför oss för att skapa hållbara städer. Vi behöver öka de cirkulära systemen. Vi behöver göra det lättare att hantera avfall. Och vi behöver dela fler grejer med varandra för att skapa hållbara städer. Och vi behöver också skapa tätare städer. Och de här två sakerna ska helst kunna hänga ihop på ett bra sätt. Och det är därför vi har ett seminarium idag kring detta. Jag heter Katarina Rolfsdotter Jansson och jag är husmoderator här i Öresundshuset. En av två husmoderatorer. Och jag jobbar med hållbar utveckling som journalist och författare, föreläsare och moderator. Det känns jättekul att vara här idag. Och grunden till det här seminariet är en tävling. För den 3 februari 2016 så utlystes det en innovationstävling. Och den har vi material om bakom er på bordet, så får gärna ta med när ni går härifrån. Det är framtidens avfallshantering i den täta hållbara staden. Och den här tävlingen är finansierad av Vinnova. Och bakom tävlingen står Via Syd, MKB Fastighets AB, Malmö stad och även Kretslopp och vatten i Göteborgs stad. Och även SLU. Och den här tävlingen är genomförd i två steg. Och vi har kristalliserat ut tre vinnare, eller för tre finalister. Och idag ska vi plocka fram en vinnare här idag. Så vi ska ha diskussion kring de här frågorna också och prisutdelning. Så att nu skulle jag vilja be en av bidragspresentatörerna komma upp. Vi har tyvärr bara en av finalisterna på plats här i Visby, så att därför ber vi två andra insatta personer att presentera. Så först nu så skulle jag vilja be Ann Häger, som är jurysekreterare, börja presentera Modular Residential Recycling System. En applåd till Ann, och du är jurysekreterare här i juryn. Och jag ska ha den här också. Precis, jag ska presentera bidraget som är gjort av Olof Mattsson på Green Lizzie och Alexander Henriksson som finns på SLU. Bidraget heter Modular Residential Recycling System och det bygger på fyra integrerade med en fristående delsystem som kan byggas in både i den befintliga och nybyggda urbana områden. Det tar sin utgångspunkt i köket, som ni kan se här på bilden. Och en hållbar avfallshantering måste börja i hemmet med individens och hushållens egna engagemang som grund. Det är här i det privata köket och den halvoffentliga utemiljön som de boende frivilligt utför den kritiska sorteringen och insamlingen. Därför måste hanteringen vara enkel, ren och informativ. Här i köket så introduceras en ny behållare. Som ni kan se längst upp till höger. Den är enkel att bära med sig för den hakar i varandra. Den har också ett tömningsverktyg som ni ser här nere. Som gör det smidigt och utan kladd att tömma den. Man trycker ut botten helt enkelt. Och detta allt för att göra sorteringen i hemmet så enkel, smidig och hygienisk. Och det tror föreställarna skulle göra så att vi kommer sortera mer och bättre. Nu vill jag byta bild. Men det verkar inte gå. Ni får hålla er med den lite till då. Så fortsätter jag berätta om bidraget. Det här systemet... Nu så kom det. Vad bra. Både för nybyggda och befintliga områden så sker insamlingen både det vanliga avfallet och det farliga avfallet via inkast på gården. Att sortera och slänga sitt avfall måste vara enkelt och självklart, men inte ta upp för mycket av den värdefulla marken som vi har. Så de har dels ett helautomatiskt underjordiskt system som jag kommer till lite senare, som används vid nybyggnation och kräver betydligt mindre yta av innergården. Medan det befintliga eller i befintliga områden kräver den lite större. Här beskriver de det som 17 kvadratmeter. I anslutning finns också den här avställningsytan för att göra det enklare för de boende. De har också tagit fram en idé kring en app. Och den här appen ska visa sorteringsstatistik, förbättringspotential för den aktuella gården, informera om driftstatus och tillhandahålla råd och information.
Men den visar också vad boende har lämnat i den så att säga återbruksdepån som då ska kunna användas som återbruk i de egna hemmen. Här har vi det helautomatiska och underjordiska systemet som har tänkt i den nybyggda området. Och där kommer det sorterade avfallet samlas upp och transporteras i backar i ett kulvertsystem. Och kulvertarna kan ju till exempel samutnyttjas med VA, fiber, elnät kanske och därmed förenkla åtkomsten vid eventuell service. Så det här systemet bidrar till att fordon inte ska behöva ta sig fram till bostadsgårdarna utan istället göra plats för exempelvis lekplats, cykelparkering, fina entréer. Det ska vara en avfallshantering som får plats i den täta, hållbara staden. Tack! Fick lite ljud på mig också, det har vi. Vi har två bidrag och vi har en av de bakgrundsfigurerna som har skapat bidragen på plats här idag. Och det är Sofia, och Sofia kommer från Tyrens. Och jag vet att ni har en liten speciell bakgrund till hur ni tog fram ert bidrag som vi ska få berätta om. Och Sofia, du har alltså jag får alla papperna rätt här. Så att jag får hela ditt namn. Du kommer alltså från Tyrens och det är Sofia Öreberg. Avdelningschef är du och det är stadsutveckling från Tyrens region syd. Stadsutvecklingsavdelningen i Malmö. Det är ett långt titel som du kommer från. Ja. Och ett bidrag heter Tur och Retur. Ja. Välkommen ja. Upp Sofia. Tack så mycket. Det är dags att börja betrakta avfall som en resurs som får lov att synas. En resurs som kan ge mer värde till stadsbilden. En resurs som kan användas för möten och kreativitet. Tur och Retur är en teknisk och social innovation för att hantera avfall. Namnet Tur och Retur illustrerar de möjligheter att sluta kretsloppet som finns i den täta staden. Vi har strävat efter ett mångfunktionellt system som är flexibelt och pedagogiskt där modern teknik används för att skapa en enkel vardag. Vår innovation bygger på att mobila enheter används för att lokalt samla avfall. Det utnyttjar ytorna smart i en tätstad och minskar buller och luftföroreningar. Med Tur och Retur blir en avfallshanteringen en naturlig del av stadens flöden. Tur och Retur är anpassat efter den moderna människans krav på närhet och service. Stationer finns nära varje entré. Systemet ger fastighetsägaren en ekonomisk avfallshantering och användaren en smidig lösning för att kunna resurshushålla. Tur och Retur består av behållare för olika fraktioner och av självgående mobila stationer och av en bemannad insamlingscentral. Vid den finns en bytesfunktion som även skapar en naturlig mötesplats. Tur och Retur kan användas för olika stadsdelar och kan skalas upp successivt. Avfallet kan lämnas på väg till jobbet och nya rena behållare kan hämtas på vägen hem. För verksamheter kan det behövas större behållare, men grundprincipen är densamma och den kan enkelt anpassas och varieras över tid. Begreppet Tur och Retur anspelar också på behållarna av återvunnit gummi som används. Avfallet lämnas i en behållare och en ren behållare hämtas i retur. Varje avfallslag har en unik färg som återkommer som en visuell påminnelse om att avfall i nästa steg kan vara en resurs. Även en liten lägenhet kan rymma behållare för samtliga fraktioner. Brukaren får tillgång till systemet genom en elektronisk nyckel. Digitaliseringen ger möjlighet till uppföljning och utveckling. Genom en app når brukaren information om till exempel inkomna bytesföremål. Genom appen kan också en lånevagn bokas för transport av bytesföremål och av skrymmande avfall. Tur och retursystemet omfattar även det vi kallar torget, en plats för återbruk. Men mer om det alldeles strax. Tur och returstationerna ger ett rationellt utnyttjande av gatorummet.
I varje station kan alla de vardagliga avfallslagen lämnas. Stationen består av två delar. Totalt är det inte större än ytan för en vanlig parkeringsplats. Den mindre delen för mottagning av behållare är stationär. Till den dockar den större delen, en mobil enhet där avfallet lagras. När tur- och returstationen är full, då kopplar den mobila enheten automatiskt ifrån och börjar sin förflyttning mot centralen. Den navigerar med hjälp av bildigenkänning och sensorer garanterar en säker transport. När den mobila stationen kommer fram till centralen sker en automatisk omlastning för respektive avfallslag. Härifrån fraktas sedan avfall vidare till stadens behandlingsanläggning. Direkt in till centralen ligger tur- och returtorget där grovavfall kan lämnas. Och där får också den lokala delningsekonomin en naturlig plats. På torget finns utrustning för den som vill laga och uppgradera material, möbler och föremål. På tur- och returtorget finns även en naturlig plats för workshops eller annan typ av kultur som stärker områdets samhörighet. Tur och retur är en lösning för återbruk, för återvinning och för avfallshantering i den täta staden. Systemet är flexibelt och kompatibelt med stadens gängse system. Genom personlig närvaro och information bidrar systemet till nya jobb och trygghet i stadsdelen. Stadsutveckling på Tyréns har arbetat fram tur och retur. Vi är stadsplanerare och landskapsarkitekter, miljökonsulter och fastighetsanalytiker. Vi delar kunskap och vi böjer infallsvinklar med och mot varandra. Och på så vis utvecklar vi framtidens städer. Tack. Det är bara du här som jag kan intervjua, så tänker jag ta några minuter till dig. Ja. Okay, hoppas okay. Att det är okej. Okay. Ja, det är det. Jag tänker framförallt på bakgrunden till hur ni kom fram till det här. För du berättade för mig lite innan vi började. Det var lite speciellt. Ja, nej, men det är precis. Jag leder en avdelning som jag sa på slutet som består av en blandning av kompetenser. Landskapsarkitekter och planerare och fastighetsanalytiker och miljökonsulter. Och en av mina miljökonsulter kom till mig och sa att den här tävlingen skulle vi kunna använda som ett case där vi alltid pratar om att vi måste liksom möta våra kompetenser mot varandra och på så vis göra något ännu bättre. Så kan vi inte testa och göra det som i princip som en avdelnings teambuilding aktivitet. Ja, det tyckte jag lät jättespännande. Så att vi gick in i det där tillsammans och satt av 2 timmar intensiv workshop, brainstorma. Har vi någon, kan vi komma fram till en innovation som vi tror håller utifrån våra olika aspekter? Och efter de 2 timmarna så sa jag, nu kan vi nog lägga lite tid på att paketera det här och lämna in det som ett tävlingsförslag också. För då kände jag att det funkade det där. Oavsett vad som händer nu om ungefär en halvtimme, det vet vi ju inte. Hur kommer ni att ta fram och jobba med det här? Alltså lansera det på ett annat sätt framöver? Vi kommer nog arbeta, vi använder det. Vi har i uppdrag just under den här våren i 2 helt olika typer av stadsdelar. En befintlig stadsdel som är lite, där det är krångligt att komma fram och en stadsdel som håller på att utveckla där vi har träffat fastighetsägarna och de har berättat om sina problem och vi har tänkt vi har ju nog svaret på era problem så att vi kommer nog jobba vidare med det här ihop med någon finansiär som vill vara med och utveckla det helt enkelt. Mycket spännande. Och jag kan tänka mig att många av er som sitter här känner säkert det där med att man får hämta en ren förpackning när man kommer hem från vad man än har gjort. Det kände jag bara, bingo. För det har man ju ofta problem med att man är på väg ut och så har man den där behållaren vad man nu har haft och behållare som är lite... Nej, här lämnar man den smutsiga och sen kan man långt senare komma tillbaka och ta en ny. Det kommer nu sänka tröskeln lite grann tror jag. Jättefint Sofia, tusen tack. Tack. Och best of luck som de säger. Yes. Vad som händer sen. Det tredje bidraget är inlämnat av Jonas Stengel och medarbetaren Ingrid Wingård och Elin Hassberg från Malmö stads miljöförvaltning är här och presenterar det. Välkommen upp. Hej, jag ska som sagt berätta för er om Pick It Up, en innovation för framtidens avfallshantering. Framtagen av Jonas Stengel och Ingrid Wingård. Deras vision om framtidens avfallshantering är ett flexibelt
adaptivt system där teknik och människor samverkar. Deras lösning bygger på men utmanar befintliga system. Målsättningen är att minimera markanvändning och behovet av fast infrastruktur. Utgångspunkten är att det ska vara bekvämt och enkelt att göra rätt. Alla fraktioner finns direkt anslutning till bostaden. Nu ska vi se vilken bild i ordning jag har här. Det smarta systemet består av tre delar och de utbyter information för att optimera upphämtning och hantering av avfall. Det är sopbilen, robotarna och kärlen. Och de smarta kärlens, där har vi, de smarta kärlens designas för att revolutionera sophanteringen. Utformningen höjer kärlens status till ett fungerande inslag i gårds- och gatumiljöer. De är användarvänliga för alla oavsett ålder och eventuella funktionshinder. De har smart teknik såsom GPS för att kunna lokaliseras, nivåmätare för att avgöra behov av tömning och de kommunicerar med de robotar som sköter hämtningen istället för sopåkarna. Robotarna i sin tur, som vi ser nere till vänster, har tåliga skal, gummihjul för minskat buller och sensorer som varnar för hinder. Kärlen placeras i första hand i gårdsmiljö men även på andra ytor. Och hängs upp på en skena som fungerar ungefär som ett hyrcykelsystem med docknings- och informationsdisplay. Kärlen kan placeras i olika formationer och kan då fungera i olika rumsliga sammanhang. Vi ser lite olika exempel nere till vänster. De kan då även kombineras med andra funktioner som solceller, belysning, planteringar eller varför inte ett insektshotell. I hemmet placeras återvinningskärlen i kök eller garderober och är anpassade efter samma modulmått. Och för enkel hantering så är de placerade på en vagn. Och återbruk och grovsopor hanteras enligt samma princip. Minimerad markanvändning och behov av fast infrastruktur. Med hjälp av en app som tillhör systemet så underlättas och uppmuntras prylbyten, återvinning och producentansvar. Detta var i korthet Pick It Up. Ett smart system där teknik och människor samverkar för optimerad avfallshantering. Tack så mycket, Elin. Då har vi kallat in lite skarpa hjärnor för att diskutera de här viktiga frågorna. Vi ska ha ett litet panelsamtal här uppe. Så jag skulle vilja börja med att välkomna upp Maria Wetterstrand, ordförande analysgruppen Grön omställning och konkurrenskraft. Välkommen upp, Maria. En applåd för Maria. Hej. Och vi har också med oss Carina Svensson, ordförande miljönämnden i Malmö stad. Välkommen upp, Carina. Henrik Aspegren, vice förbundsdirektör av VA Syd. Välkommen, Henrik. Tack. Jenny Holmqvist, miljöstrateg MKB Fastighets AB. Välkommen. Tackar. Jenny. Och Åsa Minos, expert på innovation och kollaborativ ekonomi, Modig Minos. Välkommen upp, Åsa. Vi vinkar så här borta, det är förlåt. Ja. Kom gärna hela vägen fram till borden så ni kommer lite närmare publiken så vi kan hänga lite tillsammans. Så där, ja. Först och främst så skulle jag vilja be er reflektera så spontant över bidragen. Åsa, vad tänker du när du ser dem? Jag tycker det är jätteinspirerande att se hur man skulle kunna göra det mycket enklare och smartare för folk att faktiskt hantera sin vardag och tillgodose sina behov på nya sätt. Så det tycker jag är roligt. Sen kan jag se att det är många som har inslag av appar och teknik och sånt där. Men jag tror att det är jätteviktigt att utgå från det enkla och det som blir görligt i vardagen. Så det där som du sa om att det ska vara rent till exempel, en jätteviktig dimension. Ja. Maria, vad säger du när du ser de här? Är det för mycket teknik eller är det för lite teknik? Eller är det en bra blandning? De grejer som jag gillar bäst egentligen, det är ju det här med att man ska återbruka lite
grövre avfall. För det tycker jag är jättesvårt idag. På många ställen fungerar det inte överhuvudtaget. Det är ingen superinnovation. Det finns ju en del ställen som man har jobbat med det här. Men det är ändå, det är inte standard att man kan lämna sitt lite grövre avfall där man inte längre vill ha då, till återbruk. Och det är egentligen kanske den del som inte är tekniktung i det här. Och då säger man, ja, man kan ha en app så man kan kolla vad som finns på återbrukscentralen. Och det är ju bra, det kan ju vara bra. Slipper man gå dit och kolla liksom, så kan man titta i sin app. Och det kan ju möjligen bli användbart. Annars så tror jag det här med att man skulle använda en app för att kolla upp hur stor, ja, vad som händer med soporna och liksom var de tar vägen och sånt där. Det tror jag kanske inte att jag, inte ens jag som är ändå rätt nördig på miljöfrågor, skulle ägna särskilt mycket tid åt att spela. Jag kanske hellre mobilspel. Men ja, nej, men jag gillar den delen med återbruk. Sen tänker jag så här att kan man inte komma på något ännu mer out of the box? För alla de här förslagen bygger ändå på att vi ska ha nästan samma system som vi har idag, men bara lite annan teknik. Det skulle vara kul om man kunde komma på något helt nytt. Mm, det blir inte idag, men det kan bli senare. Jenny Holmqvist, MKB Fastighets AB. Ja, min reflektion är nog lite grann kring tekniken faktiskt. Där jag ser att liksom alla de här förslagen har ju inslag av att man optimerar hämtningen, att man har självgående enheter. Där liksom jag tror lite grann att det kan förändra logiken i hur vi samlar in avfall. Och det ser vi ofta är en utmaning. Vi ska få ihop både närheten till brukaren, helst att alla fraktionerna är på en plats, att avfallshämtarnas arbetsmiljö, att transporterna ska komma fram. Och här ser jag liksom ändå att teknik som ligger ganska, alltså som är ny, som inte riktigt finns på detta användningsområdet än, men där det finns prototyper, skulle kunna ändra vår logik. Och när vi ska bygga så mycket som vi ska, så behöver vi ju nya lösningar som på något sätt gör att vi får till de här smarta lösningarna som också kan sänka lite kostnaderna för hur vi bygger det här i stadsmiljön. Utan att det blir, ni vet hur det kan vara, liksom man kommer in på en liten gård och så har man ett stort miljöhus som fyller ut platsen lite grann. Så det tycker jag är jättespännande faktiskt. Så att jag liksom tänker, ja, men tekniken på rätt ställe, även om jag fortfarande delar helt er bild om enkelheten till brukaren. Så det tycker jag är spännande. Jag tänker igen när du säger bygga mycket nytt, för det behöver vi ju verkligen göra. Det kommer flera seminarier under veckan som handlar om att vi måste bygga mer. De här nya lösningarna som vi ser här, ser du möjligheter att, det är lättare såklart att applicera dem i ett helt nytt område. Men du som förvaltar och jobbar med fastigheter som redan finns i allra högsta grad, ser du möjligheter att inkorporera dem där i systemet? Det finns ju till exempel redan miljöhus i MKBs kvarter. Vi har ju ett spännande bostadsområde. Jag vet inte, var sitter du där? Jag vet inte så du hade jobbat med befintliga bostadsområden. Vi har ett bostadsområde, Holma i Malmö, där vi vill ha bilfritt också. Ju. Och där vi har haft tidigare fordon som kommer in och hämtar. Och där vi nu liksom på dispens har en häst som kommer och drar ut en del av sopkärlen. Ja, inte en häst, men en häst med en vagn efteråt. Vilket blir ett jättetrevligt inslag, men det är egentligen fortfarande att vi får ha dispens för transporten. Och där lyckas vi liksom inte få till, hur ska vi dra ut det? Om människor ska göra detta så blir det ett arbetsmiljöproblem, och om vi flyttar ut det i utkanten av området så blir det långt att gå. Så visst finns de utmaningarna, och där kan jag se liksom att kanske andra, alltså en robot med en människa runt omkring, kanske hade kunnat förändra den logiken. Vem vet? Så det kan finnas möjlighet att applicera den här typen av system även på befintliga områden? Absolut, det tror jag. Henrik Aspergren, ja. Reflektioner? Tack. Jag tycker det här var väldigt spännande förslag, och jag har fokuserat på det här med hemmet, insamlingsfordonet och kanske då återbrukscentralerna som element i det hela. Jag tror på något sätt att när man lägger lite globala bilden över det, stadsbilden, hur fungerar en stad, så tror jag det här kan vara det är väldigt intressanta förslag. Om vi börjar med hemmet, ja, det är utgångspunkten. Och det har vi pratat väldigt mycket om, att hur ska vi få det att fungera, och speciellt i den här täta stadsmiljön där köken är små. Så finns det säkerligen väldigt många i de här förslagen som kan tänja gränserna i det hela.
Och sen är det då kopplingen då till insamlingsfordonet eller platsen där det ska samlas in. Och det är klart att de här bilarna, om de är små eller hur de ska se ut, jag uppfattar det robotar eller vad man än tänker, så är det någon form av intelligenta fordon som förefaller vara lite mindre då. Om de är utrustade med förare eller inte, det är kanske ointressant, men framförallt då att de kan komma in i den här miljön och att vi kan komma åt det här på ett bra sätt utan att för den skull bullra eller vad det nu må vara. Sen har vi det mänskliga inslaget i det hela, och jag tror väl att i det här med återbruk och delningsekonomi, man kommer osökt in på det. Så det är klart att det här med återbrukscentraler på ett eller annat sätt som på något sätt kan möjliggöra att människor byter saker och ting med varandra. Det är fantastiskt. Och jag tror på något sätt att kan vi koppla det här så vi ser stadsdelar som integrerar mot varandra, så tror jag att här kan bli ännu mer spännande. Och sen då någonstans ett tekniklager på det, om det är appen. Ja, kanske veta var saker och ting finns på ett eller annat sätt, så man kan få en logistik på de delarna. Så det känns väldigt, väldigt spännande i de här delarna. Jag tycker alla de här förslagen har delar av det här. Det måste jag säga. Jag tyckte det var väldigt, väldigt roligt att se det. Tack, Henrik. Du nämner ju det här med att stadsdelar kan liksom mötas, gnugga lite mot varandra. För vi behöver ju allra högsta grad skapa mötesplatser. Och framförallt får jag väl säga Sofia som presenterade den här torget, där man också skapar möten mellan individer i den här cirkulära ekonomin som vi lyfter fram. Jättespännande. Carina Svensson? Ja, precis. Det här sista, det tror jag att det var det som jag fokuserar mest på. Det finns så många som kan det här med teknik och så. Men mötesplatserna, att sopor kan bli en mötesplats, att avfall kan bli en mötesplats, det tycker jag är fantastiskt. Sopor och avfall är inte längre någonting som man gömmer längst ner i källaren. Det är bara en i hushållet går ner för det luktar lite och det är lite skumt och så här. Utan det är en öppen plats där vi faktiskt kan mötas. Returer, återbruk. Vi har ju returen i Malmö på Lindängen som är en mötesplats. Tillsammans med VA Syd och Malmö stad och fastighetsägare i området så blir det en mötesplats. Det blir unga möter gamla eller äldre. Man hjälps åt. Och de här tunga soporna, de tunga varorna, kan de i mötena, så kommer den äldre dam, så kan hon få hjälp av en yngre tjej eller kille att nej, men jag kommer hjälpa dig. Det blir en social plats. Jag tycker det är fantastiskt. Så jag tror på det här. Mm. Och i Malmö har vi både äldre platser och äldre områden, men vi har också nya områden, så att alla förslagen skulle vi kunna få till. Spännande. Henrik, returen nämnde Carina här. Och ni är ju väl huvudman, vad jag förstått, för returen. Kan du berätta lite grann om hur den fungerar på Lindängen i Malmö? Och Lindängen, för er som inte vet, är ett ganska socialt utsatt område i Malmö där det händer fantastiskt spännande saker med sociala investeringar. Ja, Lindängen, vi letade då efter en plats med en kvartersnära återvinningsstation, återvinningscentral. Och just på Lindängen så hittade vi en fantastisk lokal. Lindängen är då ett miljonprogramsområde med sin sedvanliga torgbildning som är lätt nedgången. Det händer en hel del på torget och det finns verkligen behovet av att, tror jag, från stadens sida, från vår sida, markera upp att vi har inte på något sätt gett upp de här delarna, utan att på något sätt fylla det med nya funktioner. Och en funktion, vi talar om socialt utsatt, ja, så kan man uttrycka det, men alltså, det är klart att det finns väldigt många här som har intresse av att faktiskt utnyttja saker och ting igen, för man är tvungen till det. Och i det här området så har vi då hittat en lokal, en föreningslokal, där vi då har då en delningscenter, alltså man kan komma dit och dela saker och ting. Och här är det precis som Carina sa, det är ju tillsammans då med en annan förening, andra föreningar, så att där möts faktiskt unga och gamla. Och det är faktiskt så det här fungerar på det vardagliga basis. Det kommer folk och byter kläder till exempel och sätter in och så, ja, det delas. Och det är väl i det här sammanhanget som ibland, jag kan inte låta bli att reflektera över det. I vissa områden så ser vi saker och ting som blir kvar i väldigt stora, de här loppisarna, kanske lite mer välbeställda områden. Att hade man kunnat se det här i en liten global kontext så hade det kanske kunnat bli ett väldigt, väldigt intressant där vi så att säga kan förflytta saker och ting på ett naturligt sätt.
Jag tror inte minst den sociala biten är viktig och inte hamna i det läget att det här är någon sorts social verksamhet bara, utan att det här är faktiskt en del av den verklighet vi har. Där tror jag att kommunen, offentliga aktören har ett stor roll att spela just för att markera upp att det här är inte charity, utan det här är en del av en fungerande stadsmiljö. Så att Lindängen är ett väldigt... Och man kan komma på besök, absolut, om man är nyfiken. Absolut. Maria? Jag bara tänkte på det här att det är ganska symptomatiskt att man gör det här i ett område som ett miljonprogramsområde där människor kanske har lite mindre ekonomiska marginaler. För när man tittar globalt när det verkligen har tagit fart i delningsekonomi, då är det ju just när det har varit ekonomiska kriser. Det är då människor har ett behov av att minska sina utgifter och därmed nyttja saker som kanske redan finns. Man delar bilar eller man delar prylar på olika sätt, eller man tar över andras gamla grejer och sådär. Så att det är ju väldigt tydligt att det funkar på så sätt att när vi får starka ekonomiska incitament är vi betydligt mer intresserade av att göra de här sakerna än vad vi är till vardags. Mm. Absolut. Och så jag tänker på du har lite holistiskt perspektiv och lite trendspaning på detta. Är detta en trend, det här med delad ekonomi, cirkulär system, eller är det bara en öppning till en helt ny värld? Jag skulle vilja säga att egentligen det är liksom en transformation som har pågått länge, och det är någonting där digitalisering, smartphones och nya affärsmodeller inte minst gör det möjligt att bete sig på nya sätt. Men mycket av det här, det är sånt som vi har ägnat oss åt i väldigt, väldigt länge och i hela vår civilisationshistoria. Dela resurser har vi alltid gjort. Skapa värde tillsammans, det har vi alltid gjort. Men det blir möjligt på nya sätt. Men jag tror det är jätteviktigt att vi inte utgår från när vi pratar om de här frågorna som sopor som utgångspunkt. Utan det handlar om vilka behov har vi och hur tillfredsställer vi dem? Och egentligen så tror jag att delningsekonomin har möjlighet, som precis Maria är inne på, tillfredsställa sina behov på mer ekonomiskt försvarbara sätt från individens perspektiv, från kommunens perspektiv, från ett företagsperspektiv, men också få in massa miljövinster och skapa mänskliga relationer. För just de här mötena, att vi kan tillfredsställa behov genom att dela på resurser eller genom att hjälpa varandra med att reparera någonting, eller att liksom, jag kan någonting som du inte kan, därför så kan vi hjälpas oss och så vidare. Så jag tror att det handlar mera om ett synsätt och få in det på riktigt. Och då tror jag det är väldigt viktigt som Malmö stad och andra som ligger i framkant när det gäller det här tänkandet och görandet kring vad man kallar för internationellt sharing cities. Där tror jag verkligen att det finns en potential. Så det handlar inte bara om sopor, utan det handlar om hur ser vår vardag ut? Hur tillfredsställer vi behov på mer smarta och resurseffektiva sätt? På sätt som bygger liksom vårt samhälle på ett sånt sätt som jag önskar. Sharing cities, underbart. Jenny? En reflektion kring det här med drivkrafterna kring delen, det är ju att det finns, tror jag, en annan ända av spektrat också. Och det kan vara att man kanske går mot ett delande för att man upplever det som bekvämt. Och det kanske sträcker ut mot ytterligare fler målgrupper eller andra drivkrafter. Och den frågan kan vi till exempel se kring det här med att äga egen bil relativt att vara med i en bilpool. Någonting som vi utforskar till exempel i vårt utvecklingsprojekt Greenhouse Augustenborg. Där vi har byggt för att det ska vara liksom mer attraktivt eller lika attraktivt att använda hållbar mobilitet som att ha en egen bil. Och det finns ju en grupp i samhället som tycker att det kanske är bekvämare att ta tillgång till en bilpool, en lådcykelpool och så vidare. Och det är också en väldigt spännande, tror jag, rörelse som flyttar denna frågan framåt. Verkligen. Carina Svensson? Ja, men jag tänker att till exempel då returen på Lindängen, vi har våra andra, vi har Rosengård, vi har Holma, Kroksbäck och så vidare. Det är faktiskt områden som när de byggdes var nyskapande, var innovativa och så vidare. Och nu på något sätt är cirkeln sluten i det. För nu är vi igen i de områdena. Nyskapande, nytänkande, det är här vi vågar, det är här vi har unga människor. Människor som vågar. För på något sätt så missförstår man rätt ni i tekniken. Men i nya områden så är det lättare att bygga in saker och ting nytt. Men här i de gamla områdena, för att sluta cirkeln och återigen lyfta de människorna som bor i de här områdena. Ni är med om någonting nytt. Ni är nyskapande, ni är trendsättare.
Jag tror det är oerhört viktigt. Mm. Det är ett viktigt perspektiv. Jag tänker, Malmö stad har ju gått före många gånger, Carina, ja, som lok i hållbarhetsarbete. Ja. Hur kan ni dra här ännu tydligare? För de här exemplen som är nu på gång, returen till exempel, och även andra projekt som har med cirkularitet att göra. Hur kan ni växla upp dem och showcasea ännu bättre? Jag tror att vi kan göra det genom att skapa möten. Möten och kontakter. Och när jag tittar på bidragen här så är det de unga möter det lite äldre, och gemensamt de nya idéerna, fantasierna, krafterna möter den äldre kunskapen, och så kan man få ihop det till ett i det här, på det här sättet, tre fantastiska bidrag. Malmö är också en global stad. Vi har oerhört mycket kunskap från resten av världen som vi måste ta till oss och använda. Där man kanske faktiskt har använt sig av återbruk, av retur och så vidare på ett helt annat sätt än vi i Malmö eller i Sverige har tänkt. Vår rikedom handlar om vår unga, moderna, globala stad. Och våra lite svåra områden, vår industristad som måste, industriområden som måste lyftas, som vi ska bygga på, som vi ska bo och leva i. Så att jag tror att det är Malmö är allra bäst på det. Man får lov att säga det när man står och ja, får man. Maria? Jag tycker faktiskt att omvandlingen av Malmö, både den som har varit under de senaste kanske 10-15 åren och den som är på gång, är något av det intressantaste som händer i svensk stadsutveckling. Och det har nog att göra med mycket den här faktiskt att man blev tvungen för att industrierna började lägga ner, och det fanns en risk för att man skulle få ganska stor social misär. Och det är ju lite under galgen som man blir innovativ. Och då är det ju så här att i Sverige så har vi det ju förbannat bra. Vi har det ju otroligt bra. Vi har haft det väldigt bra ekonomiskt i Sverige under den senaste tiden. Även om det finns områden naturligtvis där det finns människor som har väldigt små marginaler. Och det gör ju att vi har en risk att hamna efter i de här frågorna jämfört med andra länder. Därför att det finns inte den här normala drivkraften till att göra det. Och då är det väldigt viktigt att man klarar av att lyfta fram de argument som finns för att man ska dela mer. Och det är bra att det finns väldigt många argument. Allt från ekonomiska argument som vissa går igång på, miljöargument som kanske är det som jag går igång mest på, behovet av mötesplatser som en del andra människor går igång på, men som jag tycker snarare är lite obehagligt. Jag tycker att det är skönare om man slipper träffa människor när man ska dela saker. Anledningen till att jag är med i bilpool nu för tiden är ju att man inte behöver ha någon kontakt med några människor när man ska ta de där bilarna. Så att annars så skulle jag tycka det var jättejobbigt om man tvungen att gå och knacka på hos någon och få en nyckel, och så skulle jag känna mig som att jag besvärade dem. Ja, det skulle vara en stor spärr. Men så kan det vara. Och det tror jag, så att här behöver vi verkligen jobba med och hitta de här olika sätten att få det här att appellera till folk, trots att vi inte lever i väldigt utsatt ekonomisk situation överlag i Sverige. Det är olika knappar som folk går igång på att trycka på helt enkelt. Henrik, en kommentar? Ja, jag tycker det här är lite kul det du säger med att inte vilja mötas sådär, men raljera lite på den eller spetsar till det lite grann där. Och det är ju på något sätt så finns ju det här lite sådär svenskt också i det hela. Jag tror ju den miljö jag ser, den ändå, alltså, lite grann, vi har talat mycket om det där att vi internationaliseras, det var det som Carina var. Och det är väl det jag också kan se i den miljö jag befinner mig då som en huvudman för sån här avfallsverksamhet. Att ja, vi internationaliseras och på något sätt så är det nya trender hos människan. Många pekar ju på Berlin då som ett intressant exempel just på vad det är som håller på att hända. Vi hade lite trendspaning, det är spännande då. Men alltså, på något sätt så känns det även i då, kan vi kalla det mer välbärgade områden, så tror jag det finns någon slags attitydförändring i det hela. Och inte minst det där att bidra är också en sån här drivkraft som jag ser som en möjlighet att utnyttja i det hela. Vi ser de här loppisarna som växer fram. Kanske kan vi hitta sätt att hantera det på i en mer organiserad form och hjälpa till. Vi gillar ju sånt, vi svenskar, eller hur, organisera oss på det. Så liksom ändå få det där att vi får flödet inom staden, att få staden att fungera trots att den innehåller så mycket spänningar. Lite ditåt på något sätt. Jag bor ju delvis i Helsingfors. Där har man två gånger om året som har loppisdag. När alla som vill får ställa ut ett loppisbord var som helst på den offentliga miljön och sälja prylar.
Det är en sån stor folkfest alltså, när man gör det. Det är hur mycket så här loppisbord som helst och folk går och köper en massa grejer, allt från kläder till leksaker. Och, teknik, och det är inte och januari. Och så. Nej, de är smarta nog som har lagt i slutet av maj och i slutet av augusti. Åsa, och sen Jenny. Jag tänkte just det som jag tilltalas av mycket utav det som Malmö stad gör inom det här området med delningsekonomi, med att skapa resurser och dela på resurser och skapa värde på nya sätt. Det är ju just att ha fokus på medborgarna och inbjuda medborgarna till att faktiskt vara med och skapa de här lösningarna. Det tror jag är en viktig nyckel. För ofta, nu har jag en bakgrund inom innovationspolitik och innovation och social innovation har jag jobbat mycket med på senare. Just det här att vi har en ingång ofta där vi tittar på tekniken, vi tittar på systemen. Men städer handlar om människor. Det handlar om hur vi vill leva. Det handlar om hur vi tillfredsställer våra behov oavsett vad det är vi går igång på och vilka ingångar vi har till att tillfredsställa våra behov i vardagen och interagera med andra. Så det där tror jag är oerhört viktigt att ni i staden vårdar och använder, för det tycker jag verkligen. När jag tittar internationellt, där co-creating the city, det är liksom det nya svarta. Det nya svarta i min värld. Underbart. Jenny. Jag hade kunnat svara någonting på det också, men nu börjar en annan ända. Vi får ta två på raken. Okej. Jag har en tanke här kring när vi pratar avfall. Det är så lätt att vi liksom pratar om allt avfall på samma sätt och lägger ihop det. Och jag tänker när vi vill komma till det här med delande och saker och vad är bekvämt och vad liksom, hade det inte varit bra om vi kunde prata om det här återbruket och delandet av prylar som, och inte kalla det avfall längre liksom. Ibland tar vi allt över en kam, och när vi jobbade med den här innovationstävlingen så handlade det också om det som faktiskt kanske även i framtiden kommer vara avfall. Det kommer alltid finnas lite restavfall som är det där som luktar lite och är lite liksom, som vi också måste lösa. Och sen har vi det andra. Det är en liten del egentligen. I en liten del, men som måste kunna finnas nära och som medier sortering nära brukaren och så. Och sen har vi någonting annat som handlar om kanske där mötesplatsen får finnas. Och det är där det är liksom, ska vara den här trevliga atmosfären och dit man kommer och möts. Så där det inte handlar om avfall längre, utan där det handlar om saker som kan vara till nytta för någon annan. Och det hade, tror jag, varit lite intressant om vi hade liksom breddat den. Och sen tänker jag apropå detta du säger, jättespännande. Det är klart att vi måste både använda tekniken och sen bjuda in de som ska vara med och använda det. Och det där ser vi som nu när vi har fått människor som flyttar in i Greenhouse, men på många andra platser också, att liksom vi säger att ja, vi ska ha en cykelverkstad här. Men vi bygger inte färdigt den eller gör den för ni är på plats, för då får ni vara med och skapa den. Alltså vilken skillnad det gör på hur man börjar använda den sen. Det är jättespännande. Och det gällde också när vi tog över 300 lägenheter i Herrgården och man hade en stor container som brann regelbundet för all avfallshantering. Herrgården ligger i Rosengård i Malmö. Ja. Och där vi liksom jobbade med i omgångar med att lyssna på våra kunder i många olika frågor. Det var inte avfallsfrågan som vi började med. Men i flera loopar längre ner på plats så byggde vi till slut den här nära stationen där det finns restavfall och källsorteringsfraktionerna. Och som faktiskt sen bemannades av miljövärdar från området som var med och berättade för sina grannar om hur sorterar man. Det tycker jag, alltså då får man ihop det på ett fint sätt. Då får man ihop det. Mm. Maria? Nej, men jag bara tänker att samtidigt så är det så väldigt, väldigt svenskt att man ändå, trots att man säger att medborgarna ska vara med, så är det ändå så att man förväntar sig ändå att det ska vara kommunen som tar initiativet och bjuda in medborgarna. Och jag funderar ändå på, det finns ju innovativa medborgare. Hur kan man få dem att ta initiativen? Mm. För att då blir det ju ännu roligare. Och då får man kanske en större mångfald än om det bara sitter folk som jobbar på kommunen med att dra igång de här grejerna. Och så kanske att kommunen möjligen då i någon slags ände kan underlätta för de här initiativen. Och även näringslivet. Det finns massor med innovativa människor i näringslivet som vill jobba med frågor som rör hur deras restprodukter eller avfall tas om hand. Att man verkligen ser till att man inte från stat och kommun lägger hinder i vägen för de innovativa lösningar som de vill testa och genomföra. Det tror jag är otroligt viktigt. Och då finns det ju jättemycket regelverk kring det här med olika former av avfallshantering som är ganska så krångliga och som kan ställa till ganska mycket besvär för företag. Och att man då, på samma sätt som man har i Malmö, en öppen attityd när det gäller att
testa nya grejer som kanske inte är inom det kommunala uppdraget huvudsakligen. Egentligen så, finns det ju också ett behov av att man är innovativ med att hjälpa företag som tar initiativ och vill hitta på egna sätt att ta hand om sitt avfall. Eller människor som kanske vill göra på ett annorlunda sätt än vad man är van vid. Och så där. Det tror jag är bra. Har ni identifierat något kring detta i analysgruppen? Nej, men vi skrev en rapport i analysgruppen som liksom handlar mer överlag om hur kommuner och stat lägger hinder i vägen. Och hur staten lägger hinder i vägen för kommunen för att göra grejer. Och hur liksom det offentliga ibland lägger hinder i vägen för människor. Och där tror jag att det finns ett behov av att prata om det. För det är väldigt lätt att när man själv sitter på positioner inom stat eller kommun, så blir ju fokuset, vad kan vi göra från våran organisation? Och då tänker man kanske inte så mycket på att det finns en massa andra innovativa aktörer runt omkring som man ska skapa ett utrymme för att ta initiativ själva. Och där man faktiskt själv ibland kan bli hindret. Henrik och sen Åsa, sen Carina. Jag tycker det är en jätteviktig fråga du tar upp, hur man får det här att samverka, de här aktörerna då. Är det någon slags trippelhelix-variant på det hela också i det? Och det är klart att en del, om vi tittar på de här förslagen, och det blir naturligtvis någon slags inspel i det här, det är ju att vi får rätt på det här med insamlingsansvaret. Det tror jag är en väldigt begränsande faktor just nu, att det ligger kanske lite för långt ut i ena änden av det där. Och där hade vi behövt ha någon slags basstandard, i alla fall för vad vi tycker från samhället, att så här ska det vara. Och sen kan man säkert hitta delar i det hela som gör att vi kan få in både innovativa krafter. Jag återgår till det här med returen i Lindängen. Inte minst då att få de här föreningar och annat som är verksamma och kanske också få mindre företag och växa just på de delarna. Så just den där delen att ändå vi har någon slags basstandard som anger vad som är minsta grunden. Men självklart då, vad ska ske med de här produkterna som kommer ut av det? Där finns det ju oanade möjligheter. Och vi ska inte glömma samtidigt att mycket av det här med avfall, det fungerar för att vi har någon slags bastaxa i samhället. Mm. Och för det är fortfarande lite för lite pengar, även om det finns vissa nischer som det kanske finns mycket pengar i. Så för de allra flesta av de här avfallslagen så är det trots allt att vi simmar uppströms fortfarande. Och det betyder att samhället behöver vara verksamt i de delarna. Så. Men ju mer man kan koppla bort från det där, desto bättre, tänker jag. Att de saker som det finns ekonomi för någon annan att ta hand om, återvinna och återföra in i systemet. Mm. Och så? Jag tänker just det här med det som du tog upp, liksom, hur kan man få flera olika krafter att samverka? Det tror jag är egentligen en grundfråga, alldeles oavsett om vi pratar utifrån avfallssynpunkt, vilket jag egentligen tycker du har en väldigt viktig poäng. Låt oss liksom kanske förändra språkbruket och komma närmare liksom vilka behov vi vill tillfredsställa. Men jag har jobbat en hel del för Mötesplats Social Innovation med Malmö högskola. Och just det här med processer för hur gör vi det då? Det är väldigt lätt att det blir diskussioner om vem sätter krokben för vem. Eller hur kan vi göra det möjligt för den och den och den och den. Men egentligen handlar det väldigt mycket om processer för samskapande. Och där tror jag det finns en oerhörd möjlighet, inte minst för Malmö stad som har börjat arbeta på det sättet. Att man faktiskt jobbar med många olika aktörer i konstellationer och prototypar sig fram. Det finns liksom inte så här lång linjär process där man har ultimata lösningar, utan man faktiskt prövar sig fram. Det tror jag är jätteviktigt. Malmö har ju prototypat sig fram förut. Absolut. Eller hur, Carina? Absolut har vi det, men jag tänker att alla de här mötena, oavsett om det är mötet på returen på Lindängen eller på röda mattan på Rosengård, så är det ändå möten, och det är olika människor, olika önskemål och så som måste fram. Men för oss som stad, för mig som politiker, när jag bjuder in och när vi ser ett behov av att hantera, hur ska vi hantera sopor och avfall, och så bjuder vi in till en tävling, då handlar det också om att skapa trovärdighet. Mm. Att se alla dem och se dem som faktiskt är engagerade, att möta dem. För att annars kan vi skapa den ena tävlingen, den ena utmaningen efter den andra. Men ger vi inte tillbaka och säger att det här var jättebra. En del av det vi kanske inte kan ta hela, men en del av det kan vi. Då handlar det också om trovärdighet och att vi har sett. Och vi har ju varit föregångare vid flera tillfällen.
inte bara i detta i Malmö stad då. Vi hade Ungbio 12, en biomässa på nätet var vi först med. Nu är vi först med detta. Sopor är en möjlighet, det är en kraft. Men det handlar om att vi som politiker måste se dem som ger oss. Och ibland är det så att vi ser behovet. Men då måste vi fråga, hur vill ni att vi ska lösa? Vad ser ni för möjligheter i detta? Och där är de mötena också. Jenny, det finns ju paralleller till innovationstävlingen Framtidens tvättstuga som, mm. som gjordes i Augustenborg, en stadsdel i Malmö som är byggd på kring 50-talet. Nu vill du säkert säga någonting annat, det bara slog mig. Det finns, vad ser du på den här jämförelsen med den innovationstävlingen och den som vi pratar om idag? För det blev ju genomfört, vissa delar av den. Man kan väl säga att vi har varit med i olika typer av tävlingar som också ger oss väldigt lyckosamma resultat. Gör att det är intressant för oss att vara med igen. Liksom. Och lite grann är poängen att man kan ha en innovationshöjd och sen kan man, beroende på resultatet, ju, gå vidare om det är praktiskt genomförbart eller välja att man tar det som ett inspel till nästa steg. Eller någonting. Framtidens tvättstuga är ju... där vi bjöd in tillsammans i ett gemensamt projekt med staden olika aktörer till lite likt som detta och fick till resultat att vi liksom fick fram stortvättstugan 2.0 eller framtidens tvättstuga. Det ändå går en tendens mot att man kanske har egen tvättpelare i sitt badrum långt ifrån alla lägenheter medger det. Men här har vi förändrat då bokningssystemet så man bokar liksom bara precis det man behöver. Vilket gör att du kan boka liksom alla tvättmaskinerna under en timme i tvättstugan. Du får undan all din tvätt på en timme torka det. Liksom. Och det blir inte de här långa tvättpassen. Och då kanske det till och med är bekvämare än att ha det i sitt badrum. Liksom. Och då förändrade vi logiken för. Samtidigt som vi då byggde förutsättningar för ett fortsatt delande. För den stortvättstugan är ju ett delande i sig. Och där vi då kunde få ha energieffektivare tvättmaskiner. Ni ser, jag kan prata hur mycket som helst om den frågan också. Men det jag skulle säga, och det är ju intressant om vi kan hitta de här lösningarna. Och det var en arkitektfirma som kom in och föreslog hur kan vi liksom ändra logiken för bokning. Och det var på något sätt det som liksom löste upp knuten. Jag sitter också med i styrgruppen för Malmö Innovationsarena. Och det var egentligen det jag hade tänkt säga, att vi håller ju på och riggar ett system för att kunna skapa de här eventen och mötesplatserna där vi kan bjuda in många olika aktörer. Så det kommer vi dra igång. Vi har redan haft en försmak nu och håller på att jobba med det. Många olika aktörer i Malmö och kommer starta det efter sommaren. Så att det vill jag bara berätta lite grann om. Det får vi hålla ögonen öppna kring och på. Det händer mycket spännande inom området. Jag skulle vilja tacka alla utom Jenny och Maria uppe på scen. För de ska stanna kvar och utdela lite pris alldeles strax. En applåd till Carina, Henrik och Åsa för att ni har delat med er. Ja, ni som har ramlat in lite senare, nu ska ni få vara med om en spännande prisutdelning. Tävlingen som vi har pratat om här idag. Framtidens avfallshantering i den täta hållbara staden. Vi har alltså tre finalister och det är bara en som vinner. Det är lite känt manér. Och nu tycker jag att du, Jenny, ska få läsa upp motiveringen till vinnaren. Eller om vinnaren. Okej, Kör. Då gör jag det. Tur och retur är ett innovativt förslag som utmanar tanken om miljörummet och förflyttar det till gatumiljön på ett resurs- och yteffektivt sätt. Tur- och returstationen rationaliserar bort behovet av avfallskärl, plastpåsar, miljörum och lastbilar i kvarteret, vilket frigör yta på innergårdar, minskar buller i stadsmiljön och möjliggör kvartersnära avfallshantering på fler ställen än idag. Tur- och retur är en brukarvänlig lösning för både boende och verksamheter. Tur- och returstationen är utformad på ett attraktivt sätt i stadsmiljön, kan tillgänglighetsanpassas och innebär att renhållningspersonal får en bättre arbetsmiljö. Förslaget kan på ett smart sätt integreras i en framtida transportlösning med förarlösa fordon. En applåd till Therese, till Sofia, välkommen upp. Stanna kvar alla tre en liten stund. Jag kan säga att du visste inte detta. För att jag såg att du sken upp i en sån riktigt härlig smile. Även om du var den enda bidragsgivaren som var här idag. Och jag frågade tidigare,
vad ni kommer att göra av det här, den här idén. Och den frågan tänker jag ställa igen, för nu känns det lite ännu mer relevant. Nu har ni faktiskt ett första pris. Ja, nu och känns det ännu mer relevant. Nu känns det ännu mer relevant. Och du har också hört lite grann om innovationsplattformar. Du har hört om behov, MKBs tankar. Du har hört, vad har du fått för nya idéer? Nej, men jag tyckte det var roligt. Jag satt och lyssnade på de andra när ni drog dem och kände att det är ganska mycket likheter. Det finns ju rätt mycket parallelliteter mellan vad vi har jobbat med. Men sen kände jag också, men själva tur och retur torget, den här mötesplatsen, för det är där vi kände hela tiden att det här är tur och retur är både en teknisk och en social innovation. Just det här att man måste använda den resurs som avfallet gör till en social värdehöjande grej. Vi har ju redan jobbat en hel del med returen i Lindängen, och jag känner just att kombinera den teknikkunskapen som man kan föra in i det här med digitalisering och fordon och sånt. Det känns så självklart så att man kan avlasta de som jobbar med den tunga delen av avfallshantering istället kan jobba mer med information och kreativiteten kring det. Så att, oj, nu ska vi jobba vidare med det här. Blir dina medarbetare jätteglada. Jag tänker Jenny, du pratade om Holma och Holmas, liksom, Holma har haft en häst och hästens förare Ivan och en stor hatt, han är fantastisk. Mm. Och hästen drar du runt sopkärlen in i Holma på liksom dispens. Mm. När du ser Sofias och Tyréns bidrag, hur tänker du att det skulle kunna vara applicerbart i era lösningar? Ja, egentligen tänker jag att hade man haft de här stationerna som ni har, som hade varit liksom i ytterkanterna av området, eller om man till och med hade fått lov att åka in med dem på området, så hade vi ju liksom löst frågan. Mm. Hade man bara fått ta dem på delar av området, så hade man kanske kunnat ta de här robotarna som drar ut grejer till från vissa ställen om man måste ha närhet. Det hade ju kunnat förändra systemet, och sen hade vi kunnat ta kvar hästen på andra sätt ändå, för människor saknar hästen. För den vet jag att den är uppskattad, men det är fortfarande egentligen samma logik att man drar ut det med ett fordon som inte får lov att finnas i miljön, bara det är testen. Jag tänker mig att en robothäst skulle ju vara väldigt fint. Kan man inte kombinera det här? Jag som är allergisk mot hästar också tycker att en robothäst vore ju väldigt lämpligt. Den kan vara på lite avstånd från där du bor, men jag tror kanske inte den gör samma effekt i att klappa en robothäst. Mina barn skulle kanske gilla den mjukare varianten bättre. Vi har sett framför oss hur vår lilla mobila vagn, att den kommer vara en sån som alla tycker om. Liksom. Där kommer det en tuffande. Liksom. Att man, det blir ett inslag som man känner den lilla vagnen. Vi kanske till och med fått namn. Jättespännande att få vara här idag och leda detta. Och varmt tack till dig Sofia som har gjort den här fina tävlingen, insatsen till tävlingen. Och gratulerar dina medarbetare. Det ska jag göra. Tack Maria Wetterstrand för att du var här och delade med dig och för att du delade ett pris. Och tack Jenny Holmqvist från MKB. Tack så mycket. Tack.